Shit, det är bara 22 kvar då, Hampus. Det är bara att ta fram plånkan. Ja, va? Ja. Vad pratar du om? Jo, men du lovade ju att du skulle stå för giveawayn. Den första giveawayn. Just det, hela. Ja. Mm. Vänta, en sekund bara. Filippa! Kan jag få ditt kort? Hur mycket behöver du? Jag ska bara kolla en sak. Jag ska bara kolla lite siffror bara. Jag förstår inte på sånt här. Ja, det är väl 3. Du, det är väl 1. Mm. Det är jättebra. Ganka bot lane. Nej, gör det inte. Jag kommer dö. Gank bot please. Aldrig livet. Nej. Han har ingen flash. Ladda. Jag ska ju reladda ja. Mm. Reladda. Ah, ja. Det är värt det så länge du klarar dig. Bra, bra. Nice. Säg inte så till mig. Du baitar mig sådär. Kan du säga sådär? Ganka bort, Rickard. Ja, jag ska bli level 11 först, sen kommer jag bort. Nu kör vi då. Nej, här. Nu kör vi då. Har vi koll på deras jungler, eller? Han var mid. Dödade Dankus. Nej, han var aldrig mid. Han kom mid efter att jag hade dit. Då var han väl mid. Bajs. Okej. Okay. Ser du? Ja. Haha! Sick place. KS report! Kill secure, jag vet. Det var sjukt securat av en kille. Jo, och Kvackis har spelat så mycket så att vi som praktiskt taget en person, det är, vi kan till och med avsluta varandras. Pace? Ja. Det är inte lögn, det är det inte. Det är, han har en poäng. Ja, ah, just det, fan, det finns en midlane också. Ska du ha hjälp eller? Nej. Hello, guy. Så då sen. De skriptar. Som Morgan. De skriptar. Vad är det här? Report Morgana, Fiderino. Report Morgana, I can't hit any kill. Va? Let's go. Ja, jag trodde ju du kom mid. Kill play divet. Oj, det kommer en Lissim. Jag träffat! Pang! Så då har du kill! Jag faller inte! Han tror att jag BM-ade honom. Nej, jag bara stod helt stilla och tankade 4 tower shots. Det enda jag gjorde var att försöka QA, men jag hade ingen mana. Bra! Sick, nej, nej. Det var nice den där smoken. Mm. Du kan vara smoken. Jag röker en del. I know. Lax, framförallt. Weker. Picklad rök. Rök. Mm. Picklad rök på burk. Mm. Det är min specialitet. Jag röker picklad rök på burk. Kom, Hampus. Ha? Utforskar den här killen. Jag har ingen mana. Jag vill... Vi tar den killen då, fast då vill jag ha... Nej, men sluta! Du har blue buff. Ditt ja. Svin. Jag ska ta den här. Såg du min dodge, eller? Ja, sick, nej, nej. Oj, det är nästan så att de ser oss nu, tror jag. Du, jag tror att vi gör så här. Vi skiter i det. Vi kör! Att Oriana är miss också, och hon är här. Hon är här. Mm-hmm. Jag tror att det är inte värt att ta det där. Jag kommer inte vara med. Alltså, vi måste kinda. Möta mig in igen. Oj, jag ska nu passa man. Det var ju värt. Ja. Oj, det där började. Lämna mig inte! Jag vill inte! Hila! No! Jag healade ju redan! Hila en gång till! Do it again! Dankus! Ulta hit upp, så får du den. Okej. 3, 2, 1, hinner jag döda honom? Nu. Åh, oh, det var nära. Åh! Oh! Oj, oj, Lux main. Lux main. Tänk om Mara hade haft en ljudnivå. Jag är ju sick help. Very helpful. Kom in mid och do det första du gjorde. Mid? Värsta jag hört. Jag har inte varit mid någon gång. Jag har inte varit mid en enda gång. Alltså, de har en Oriana och vi bara snackar. Utan helvete, jag bara älskar den. Va? Då får man inte prata för dem med en Oriana. Är det hennes passiv eller? Nej, men... Nice! Morgana main! Morgana main! Var det Morgana main? Det var jag som gjorde allt där. Åh! Hello? Jaha. Jag var trollet! Jag är troll! Reportan!
Pappa! Det är min på ditt... Det är min! Det är omedelbar! Ja, jag tror... Jag tänkte att den här killen är sjuk i huvudet. Det är bilen på! Yeah.